Hej och hallå hejsan! Nu är vi tillbaka med en ny mukbang-video. Och lite fortsatt historia på mitt liv, tänkte jag. Eftersom att jag fick sån bra, eller jag fick en bra. Jag fick en sån respons på, positiv respons på menar jag. Att jag hade påbörjat min historia då, om mitt liv. Det var ju bara en liten del i början. Egentligen finns det mycket mer än så liksom. Men jag tänkte att jag skulle fortsätta. Och jag tackar alla som liksom har reagerat på det som ni har gjort. Och jag, ni är jättegulliga. Alltså jag, därför vet jag liksom hur svårt det är för folk som har gått igenom saker i livet. Jag har ju gått med genom många olika varianter av saker. Men jag ska fortsätta berätta idag. Men först vill jag tala om att vi har stort och gjort hemlagad mat idag. Jag har gjort en biff där jag har fyllt med en krämig sås i. Så får vi se hur det smakar. Och sen gjorde jag sås av den skyn som jag hade stekt den i. Plus att Christian gjorde ris med lök. Och så här ser det ut. Vill ni ha receptet? Jag testa. Vill ni ha receptet så säg till så fixar vi det såklart. Nu måste jag prova själv. Hugg in David. Shit vad äckligt gott. Och jag tänkte säga, vad säger du? Okej. Okay. Alla kan inte tycka om allt i för sig. Men det var gott. Så jag gjorde en sås på skyn jag stekte biffen i. Men. Och det är klart. Jag säger till er om ni vill ha det. Mm. Men bra. Flammigt i marsfärg. Och jag hoppas förresten att ni alla mår bra. Jag är glad att vara här nu igen. Och gud, det vart jättegott. Wow. Jag fick bara en idé att slänga ihop massa grejer i den här såsen. Och den vart ju jättegod. Du känner mig. Alltså den här var ju supergod. Alltså jag måste säga att jag gillar att så här skämta ibland. Det är bra. Sådana är vi alla. Det är bra, men alltså jag gillar att så här skoja. Och det skojar för mycket att de säger till mig att jag ska sluta. Alltså. Ja. Nu ska vi se, för jag har ju lagt en sås. Jag har lagt tacosås i den här bullen. Nu ska vi se. Jag ska se om jag får upp den. Christian, kan du hjälpa mig? Jag vågar inte trycka för att ta sönder hela bullen. Köttbullen är god. Kolla. I det här hålet så ligger det. Har jag fyllt med en krämsås. Och det var jävligt gott. Tyckte du? Vad bra, då kan vi göra det fler gånger. För vet ni, det här var det enklaste någonsin att göra. Alltså jag la köttfärs i, vad heter det, en bunke. Salta och peppra bara. Sen delade jag upp köttfärsen i 8 bitar. Platta ut. La i tacosås. Eller krem eller vad man ska säga. Och sen gjorde jag en likadan till och la på och knep ihop dem så här. Så vad heter det? Nu ska vi se hur det smakar i mitten. Jag fyller år om några månader. Om några månader, ja. Och kanske 3 eller 4 månader. Då fyller jag år. Ja, det vet jag, gubben. Det tror jag nog de flesta vet. Nu kolla! Nu spillde jag på mig själv som vanligt. Och sen i slutändan så ska jag dra lite hälsningar till folk och sådär. Och kanske läsa någon kommentar som ni gör. Vad gör du? Jag ser som lite rika. Ja. Men i alla fall. Nu får du äta lite. För nu tänkte jag att jag skulle fortsätta. Oh. Samtidigt som jag äter och berättar lite om mitt liv. Sist så slutade jag med att jag bodde tillsammans med min mamma. Och var hennes. En av hennes män hade gjort mot mig och såna grejer.
Och sen är det ju så här med uppväxtens tid, så vad heter det? Kan man liksom haft skiljaktiga meningar med saker och ting om, inte för att vara den, men jag, som jag sa, jag var svarta fåret i familjen. Tyvärr så var jag alltid den som fick ta skiten för allt, fast jag inte ens hade gjort någonting, för att min syster, som jag sa, lyckas alltid vända allting mot sin fördel på något sätt, så att hon trodde ju på henne. För att hon ville ju ha en mulatt, och hon fick en mulatt, och hon, jag vet inte om jag var oönskad eller så, men när jag kommenterar det till henne så säger hon alltid att jag har fel, men jag vet att jag inte har det. För hade jag varit värd någonting för henne, så hade hon visat det, kan jag säga. Och det har hon verkligen inte gjort på alla år som jag har levt. Men i alla fall, jag berättade ju då att jag var sängvetare, och att jag fick liksom, att hon tryckte upp lakanet i ansiktet på mig och tyckte att jag kunde tvätta min tvätt själv, för att jag kissade ner mig. Men orsaken till att jag var sängvetare är på grund av de förhållanden hon hade av olika män, som var, hade alkoholproblem, som utsatt oss barn för konstiga saker. Så idag, alltså just liksom i efterhand så har, eller ja, inte idag så, men i nutid så har jag liksom funderat på att det är konstigt att hon ens fick behålla oss som barn, med tanke på vad hon utsatt oss för. Och så hade hon sitt andra hem, puben. Men i alla fall, och som barn så vet man ju inte bättre, mer än att man liksom, man tror ju det ens föräldrar gör är rätt. Även om man, det finns ingen som är perfekt. Jag säger inte att någon måste vara perfekt, men man måste ändå veta, tycker jag, vad rätt och fel är. Och försöka leda sina barn på rätt spår i livet, känner jag. Det är liksom det jag tycker är. Och sen att man ska alltid visa att man älskar sina barn, att de är allt för en, att man finns där i vått och torrt. Men det gjorde inte min mamma, tyvärr, utan hon valde karar framför oss barn. Gjorde hon. Och varje gång det var någonting, så var det alltid så att hon gömde sig bakom dem. Vi fick alltid ta liksom tjafsen via dem mot henne, för att hon klarade inte av att hantera tjafsen emellan oss, för att hon var för feg. För svag. Jag vet inte. Alltså något konstigt var det i alla fall. Och sen när jag hade växt upp, och vi levde ju det här liksom underbara barndom, så sen när vi växte upp och jag blev äldre, jag vet 16, jag började gymnasiet, 17 gammal är man då, är man inte 20. Andreas, hur gammal är du? Jag är 17. Jag ja, 16 är man ju när man börjar gymnasiet, alltså börjar liksom att plugga till någon yrkesmässig utbildning. Det är då man börjar liksom. Och jag valde ju livsmedelsteknisk linje, som det hette då. God, vad det klir. Och jag, förlåt. Nu får du vänta, David. Jag måste få prata färdigt. Jag väntar nyss. För jag, ni gör alltid så här. Sen förvirrar jag bort med vad jag ska säga, David. Du får lära dig att vänta lite. Meningen var att vi skulle prata om det här som vi har sagt, och då får du lugna lite. Mm. Men i alla fall, nu vet jag inte vad jag var. Det är det här jag menar. Ja, just det. Jag var 15-16 år och jag gick in, och jag hade träffat en kille där. Och det var mina två barns äldsta pappa. Mina två äldsta som ni inte har träffat. Hans pappa träffade jag där. Jag åkte dit, jag var mycket där, hemma hos han och den familjen. Min mamma brydde sig aldrig. Hon ringde aldrig och liksom kollade vad jag var. Hon tog aldrig reda på om det hade hänt någonting eller inte. Enda gången jag pratade med henne, det var i princip när jag ringde. Liksom hem och talade om vad jag var och sådana grejer. Men det var väl inte mycket värt det heller, tror jag, för att ärligt talat så tror jag nog att det var mer
vad heter det? Skönt för henne att slippa mig liksom. Men sen var det... Det var en grej till jag skulle berätta om innan. Alltså jag... som jag berättade så var hon alltid borta. Hon var alltid ute. Hon var alltid sina karor och gjorde grejer. Vi fick alltid passa varandra, vi syskon. Min stora syster var inte hemma. Men min lilla syster var hemma. Och jag fick ta hand om henne. Och jag var omkring 12 år gammal. Så jag fick ta hand om henne liksom, medan hon åkte iväg till sin kar. Jag i alla fall... var ute och lekte med henne en dag. Eller den dagen som jag passade henne så var jag ute och lekte med henne. Och vi kände liksom att nu har hon varit borta så många timmar. Alltså vi måste ringa till henne och be henne komma hem. Men vi ringer men hon svarar inte. Jag höll på sådär. Jag hade min lille syster och hon var bara några år gammal. Liksom. Jag var 12 år själv. Så att vad heter det? Jag bestämde mig för att jag skulle ta min lille syster i vagnen och gå och hämta henne. För att hon behövde komma hem kände vi. Vi bodde i ett höghus i alla fall. Och vad heter det? Vi gick jäms med vägen ner mot busshållplatsen. Mot den stora vägen där det körde väldigt mycket bussar och sånt. Vi gick över vägen och väntade på bussen. Men bussen måste ha varit försenad av något slag. Och sen helt plötsligt kommer jag ihåg det än idag. Jag var 12 år som sagt någonting. Omkring 12 år. Den här gröna sportbilen stannade bredvid mig och frågade vad jag väntade på och vad jag skulle och det. Jag förstod ju inte bättre som 12-åring liksom. När jag sa att jag skulle åka med min syster och hämta min mamma. Då sa han att han skulle skjutsa mig dit. Det är klart att jag trodde att han skulle skjutsa mig dit. Fast det visste ju inte, förstod ju inte jag bättre då. Så jag tänkte han bara ville vara snäll och skjutsa mig till min mamma. Jag visste ju vägen dit och sådär. Men han skjutsade inte mig till min mamma. Han körde hem mig till hans lägenhet som var bit bort. Eller ganska långt bort faktiskt. Ja, tack för maten. Ifrån där vi bodde. Och han satt min lille syster framför tvn med leksaker. Han gick in i badrummet och drog med mig in dit för han ville bada så. Men jag började märka att någonting inte var rätt liksom, att någonting inte stämde. Vad heter det? Så. Jag var tvungen att sitta och titta på när han badade. När han var klar. Så skulle han in i sovrummet liksom och klä på sig sa han. Men han ville att jag skulle följa med. Och jag vet inte varför han ville att jag skulle följa med. Liksom, antingen se honom hur fan det nu var. Men i alla fall, min lilla syster sitter fortfarande på golvet i tv-rum. Tittar på tvn och leker med leksaker. När vi kommer in i sovrummet. Så tvingar han ner mig i sängen. Och den här människan våldtar mig. Jag menar, jag är 12 år. Han är stor bastant. Och liksom, hur ska jag klara av en sån människa? Men i alla fall, han gjorde det han skulle. Var ute efter antagningen då. Och det sjuka är att han ber mig klä på sig, ta min lille syster och så säger han till mig att han ska skjutsa hem mig. Han skjutsar hem mig. Han lämnar mig där jag hämtar mig. På busshållplatsen. Där jag stod och väntade på bussen för att jag skulle åka till min... Eller åka till våra mamma och hämta hem henne. Men i alla fall, jag steg ur. Jag var helt förstörd. Alltså jag bara grinade. Jag visste inte vad som... Och så sa han till mig att om jag skulle tala om det här för någon så skulle han komma tillbaks och döda min familj.
i alla fall mig och min lillasyster, för det är oss, med oss han kände igen så. Så, att, så jag kommer hem, sätter min lillasyster i hallen. Jag försöker att ringa min mamma. Hon svarar inte på en gång. Jag tror det är tredje, fjärde gången så svarar hon. Jag griner i telefon, hysteriskt, och bad henne komma hem. Hon frågade vad det var och hon märkte att jag inte kunde prata telefon. Så hon kom hem, men det tog en stund. Hon kom hem och så frågade hon och så försökte jag berätta vad som hade hänt. Och det hon oroade sig för, det är om jag var gravid. Så hon ville ta mig till sjukhuset för att kolla så att jag inte skulle vara gravid. Sen vad som hände med mig, det var ju inte mycket att bry sig om. Det där kan inte jag glömma bort. Det sitter i mitt huvud. Tror mig. Det är sådana här saker som jag inte glömmer bort. Och efter det så hatar jag min mamma. Alltså oroa sig för någon om hon blir gravid. Liksom. Oavsett ett dugg för vad jag blev utsatt för. Liksom. Man bara wow. Det är därför min moster var mer som min mamma än min egen. För att min moster har alltid brytt sig om mig och mina barn och alla runt omkring. Liksom hela tiden. Hon har alltid funnits där för oss på alla sätt. Men tyvärr så är hon bortgången nu. Som man inte hade önskat liksom. Men tyvärr så är det så. Mm. Hon brydde sig inte om att jag varit gravid. Alltså nu är det här en annan del. När jag träffade mina två äldsta barns pappa. Hon brydde sig inte liksom om att jag varit gravid och fick två barn. Och att jag bodde hos dem. Levde där. Jag var aldrig hemma. Jag var bara hemma och hämta grejer. Jag var aldrig kvar där liksom. Så vad heter det? Ja. Jag bodde med dem och jag varit gravid och vi liksom flyttade till eget ifrån dem. Inte liksom ifrån mig. Mm. Så där var en del av min uppväxt. Och jag kan inte förlåta henne. Alltså jag går inte att älta allting som har hänt i mitt liv, för det finns ju mycket mer. Jag kan ju fortsätta i fler videor, men jag kommer aldrig att glömma de här grejerna. Jag har ju varit i stadiet där jag gick i depression liksom, och jag aldrig har kunnat förlåta henne och såna grejer liksom. Men om vi säger så här, jag har förlåtit henne, men jag kommer aldrig att glömma. Jag kommer aldrig kunna lita på henne eller aldrig ta henne till mig som en dotter vill göra med sin mamma eller son. Och hon är gammal nu liksom, så att jag känner bara att jag vet inte vad man ska tycka. Men jag har sagt till henne att jag förlåter henne. Men jag kommer aldrig kunna glömma. Jag kommer alltid liksom ha. Jag kommer ha ett avstånd av henne. På något sätt. Alltid. Oj förlåt, jag måste svälja också. Skulle du inte äta mig gummin? Jag behöver mer ris. Fråga Christian om han kan ge lite mer ris då. Christian, kan du komma och ge David lite mer ris och sås? För det blir lite torrt för honom annars. Men du behöver inte ge kastrull. Han är som jag, älskar ris. Får jag en fråga nu? Hur många vänner har du när du var liten? Ja, när jag bodde där jag bodde. När jag var små så bodde vi i Brandberg i Stockholm. Där hade jag många kompisar. Nej, jag har många kompisar.
Det var ju där den här händelsen som jag berättade också hände. Vi bodde där i 11 år. Oj, 11? Mm. Och typ såhär när jag är på björ... Typ på min gamla skola. Tyckte ni så som att god kille? Ja, bra. Ja, typ för min gamla skola. Jag trodde att det var mina bästa kompisar som jag hade. Men stället för att de var bästa kompisar var de inte egentligen riktiga kompisar. Så. Men i alla fall, nu fick ni höra en lite mera story av det jag har varit med om i mitt liv. Och det är ju inte det enda. Det tar ju absolut inte slut där, kan jag säga. Stackars dig. Ja, man... Alltså, jag önskar att ingen ska behöva gå igenom de här grejerna som jag har gått igenom i mitt liv. Absolut inte. Det önskar jag ingen. Men jag kan säga att det är tack vare det jag har blivit stark. Liksom, kunna hantera saker. Liksom, klara mitt liv och värdesätta mitt liv och mina barn. Och här muskler. Och med. Värdesätta mina barn. Alltså som min mamma aldrig värdesätter oss. Till och med min lille syster tog jag hand om. När hon var liten. Hon klarade inte av att bo med henne heller. Så hon bodde ju med mig när jag bodde i Bagarmossen i Stockholm. Då var mina två äldsta små. Och då tog jag hand med min lille syster för att hon inte klarade av att vara där. Får jag ställa en till fråga? När du flyttade... Alltså, hur många år var du när du flyttade? Hemifrån? Ja. Alltså, för det första kan jag säga så här, hemifrån, alltså, ja, det blev väl den, i samband med då när jag träffade Matti och Stefans pappa, kan man väl säga, för att jag stod skriven hos henne, men jag bodde ju hos hans mamma och dem. Hon brydde sig ju inte om. Jag menar, hur många år var du när du flyttade? Ja, det var när jag började gymnasiet sedan, med 15-16. Oj, så. Ja, men jag hade massa problem, David. Alltså och jag hade mamma som inte brydde sig om vad jag tog i vägen. Men jag skulle aldrig acceptera något sånt. Jag är ansvarig över er tills ni är 18 och 21 om ni studerar. Mm. Så att även om ni inte skulle hitta ett hem eller att ni sitter i en situation där ni inte kan bo någonstans. Jag skulle aldrig kicka ut det. Liksom. Ni är mina barn. Ni är mitt liv. Herregud. Då sätter jag det i första prioriteten. Och hitta ett liv med en annan man. Än att ni liksom ska gå omkring och dåligt. Det är vår syskonkärlek. Ja, era syskonkärlek. Det är ju ibland man bara wow. Men hur som helst, vill ni inte jag ska berätta något mer om mitt liv så får ni tummen upp. Eller säga det, att ni vill att jag ska fortsätta. Men jag har lite hälsningar och så också. Nu ska vi se, för jag hade några som... Och jag är väldigt ledsen om jag gör er... Jag är väldigt ledsen om jag gör er ledsna för att berätta min historia. Det vill jag absolut inte att ni ska behöva vara. Men jag förstår. Jag skulle också liksom fälla tårar om jag hörde en sån här historia. Liksom berätta sig från någon. Det är någon som heter DJ Joseph King som heter. Lilleman är ju världens bästa. Alla kallar det Vimman nu. Varför du säger det? Det är Denise Hagberg. Hon vill att jag gärna ska fortsätta i kommande videor. Nu har jag gjort det. Och jag kommer fortsätta om ni vill att jag ska fortsätta i fortsättningen också. Nej, jag vill inte att ni ska bli ledsna.
Och den här Kiki Tapo har skrivit att han har haft nästan samma exakt lika barndom, men det var hennes stackare. Tack för maten. Och jag hoppas verkligen att du mår bra idag. För jag mår bra idag. Jag ser inte tillbaka på det jag har liksom varit med om. Utan jag har blivit stark av det. Liksom. Jag har fått stå på mina egna ben. Och liksom kämpa mig genom livet som 15-åring. Liksom. Från 15 år uppåt kan man säga. Tack för maten. Ja just det, sen var det någon som ville att jag skulle visa bild på mig när jag var liten. Jag har faktiskt ett kort i min mobil som jag var när jag var liten. Som jag satt med min stora syster då den mulatten som min mamma önskade så mycket. Jag ska visa det. Oh shit. Det känns som att jag måste prutta. Kan ni äta Max eller pizza nästa gång? Ja, jag skulle verkligen göra det om jag... Oj, jäklar, jag fastnat i ris. Det skulle jag göra om ekonomin tillåter, men det gör den inte just nu tyvärr. Och jag har inte direkt någon som stöttar mig i min kanal heller. Så jag har... Det var en tjej som heter Susanne, tror jag, som faktiskt skickade 200 kronor till mig och jag tackade evinnerligt mycket för den. Men det var förra månaden tror jag va. Och då använde vi den till att göra mukbang av det ni ville. Grattis och välkommen upp. Ursäkta mig. Du är fantastisk, tack så mycket. Men det var ju någon som hade skrivit att någon fyllde år. Du måste få gratta den. Men får gratta de gubbar. Den som fyller, alla som fyller år, grattis. Varsågod. Nej, varsågod, men grattis i alla fall. Vänta, vad herregud tog den i vägen då? Vill du ha tant Peter? Nej, det är inte tant Peter. Den har liksom fastnat här. Emellan, jag kan inte ha en tandpetare för det. Nej, inte hel och hejsan här. Här kanske det var någon som hade skrivit. Hej och hejsan, jag är tillbaka med en ny video. Jag har visat att det är mukbang. Ja, här. Sofie Gustafsson som fyller 26 år den 31 augusti. Jag hoppas att du hade den bästa födelsedagen någonsin. Och att du hade mycket kärlek, familj och vänner omkring dig. Och Saga Berg hade skrivit trevlig helg och recept. Men det har ni redan fått. Det var många som ville ha receptet på den här, vad heter det, mac and cheese. Den var supergod. Hej Ola, hejsan, jag är tillbaka med en ny video. Nu var det inte så mycket hälsningar och födelsedagsgrejer här egentligen. Här var det mer, här var det ju mera liksom att alla bara... Vill ha recept, det ser gott ut, jag vill ha recept och lalalala. Och jag tror jag har skickat till alla som har begärt. Faktiskt. Ja, det var inte mer än så tyvärr. För idag. Men det kommer väl komma att ni vill att jag ska hälsa till fler personer och gratta mera människor i framtiden. Men i alla fall, fortsätt att tumma upp. Fortsätt att hitta prenumeranter för att mina två äldsta barn ska vara med när det finns 5000 prenumeranter. Men det kommer ju ta tid om man inte prenumererar. Så prenumerera gärna och tryck på klockan så att ni får notis om när vi lägger ut en ny video. Och sen så kommer det ju stå, vad heter det då, fortfarande kommer det stå, vad heter det, donation och
skänkningsswishnumret här nere för den som gärna vill stötta min kanal. Skulle vara jättetacksam om ni ville det, så kommer jag kunna göra allt, eller så kommer jag kunna göra det ni vill då på mukbangs. Och vad heter det, så ses vi i nästa video igen. Ni får ha det så bra. Älskar er. Puss. Alla älskar er. Hejdå.